Nori spelar sig ut via Widgren. Så kommer den här mot Bertilsson. Han måste gå på den här själv, Bertilsson, och det gör han också. Han har med sig Ajers i mitten. Bertilsson mot Ajers. Godos i mål! 2-0 i Östersund. Det är Johan Bertilsson som ligger bakom det här målet med ett väldigt fint förarbete till Saman Godos. 2-0 för gästerna. Och det här målet kommer under en period där BK Häcken tagit sig in i matchen och precis för bara någon minut sedan var nära att utjämna. Istället alltså 2-0. Saman Godos. Ja, fint. Jättefint förarbete av Johan Bertilsson som fintar passning och istället går på löp själv och springer ifrån en lite långsam Emil Wahlström. Snett inåt bakåt. Pang! Rätt ner i första stolpen. Och smart av Ajers att kliva tillbaka. Han stod i offside-position. Ja, han släpper den och låter Johan Bertilsson fortsätta sitt löp och ställer Emil Wahlström och Häcken för